Tjabba! Tjabba! Då står han med Boris René nu här efter delfinalen. Vi får först säga grattis ju, du har kommit till andra chansen. Tack så jättemycket. Ja. Det är känsla. Beskriv känslan nu då. Magisk känsla. Det är helt fantastiskt. Och, ja, publiken här ikväll var helt magisk och man hade så kul på scenen. Och liksom få det och belönas med andra chansen, det är otroligt, otroligt tacksamt. Hur är det när man går på scenen då? När det är fullsatt här inne, en trevlig publik. Känner man av det när du står på scenen eller? Oh ja, det gör man verkligen. Alltså det är en speciell känsla, det är svårt att förklara. Men det är väldigt så här, skön energi liksom i arenan och man vill bara liksom gå ut och bara explodera. Och jag tycker vi hade kul idag. Och har du haft vänner och bekanta, familj som varit på plats och hejat på dig då? Ja, jag hade vänner från min hemstad Örebro och sen så hade jag min mamma och hennes man här också. Ja. Nu har det gått en liten bit nu av resan, om man får säga så, av Melodifestivalen. Vad har det varit bästa än så länge, det roligaste? Alltså hela resan är rolig. Hela resan. Alla de här människorna som man får hänga med, liksom, alla artister som man får liksom, träffa backstage. Och allt är roligt med den här resan. Allt. Så nu skulle du göra igen så skulle du ta chansen igen? Garanterat. Och nu ser vi fram emot andra chansen sen också, för din egen del ju. Ja. Vill du önska någonting till de andra som Nano och Ace Wilder som gick direkt i finalen? Alltså stort grattis till Ace Wilder och Nano, ni var helt grymma och väldigt välförtjänt. Och jag hoppas att ni hamnar väldigt högt upp i finalen, så det kommer gå bra. Tackar så mycket. Tack själv.